Det är Vigbyholms IK som går vidare till det andra kvalspelet, och Bollnäs GIF har gjort sitt för den här säsongen. Ja, vad kan man säga mer, Leo? Det är bittert och tungt såklart, men på det stora hela får man väl ändå säga, man får väl helt enkelt gratulera Vigbyholm till två väl ändå genomförda matcher liksom. Man har det som krävs och gör det som krävs. Så är det, och man har i synnerhet skulle jag vilja säga, man har Samuel Östlund, man har Axel Marka Molin, det är de två spelare plus Petter Andersson Hälsingen då i laget som så att säga fäller hälsingar i det här kvalet. Där har det varit stor skillnad ändå i kvalitet på de här lagen. Bollnäs har inte riktigt klarat att matcha det i långa loppet. Men Bollnäs måste ju ändå få väldigt godkänt för den här insatsen i det här kvalet. Med de orden så tackar vi för oss och försöker packa ihop det här och hitta på någonting vettigt att vi ger reaktioner från den här matchen. Håll utkik på ljusnamn.se om en stund. Hej då! Egentligen en av viss mat, tror jag, om vi försöker packa ihop saker och ting och få det i skydd, så får man gå och ta intervjuer sen, för de måste inte springa någonstans. Och grejen är ju kunna den känsliga sakerna i alla fall. Men jag tänker så här.